Jag ska beräkna sannolikheten för två stycken träffar Så då får jag gå och titta vilka vägar då i det här trädiagrammet ger då två stycken träffar Och i det här första fallet då så måste hon ju träffa till att börja med Och sen inför då andra skottet så finns det antingen att träffa eller att missa och då är det träff som gäller här också Så det finns bara en väg i det här trädiagrammet som ger träff träff och Sannolikheten för det här då är 0,9. Multiplicerat då med 0,9. och 0,9 gånger 0,9 är 0,81. så Sannolikheten för två träff är 0,81.